Det finns väl inte ett ord som är rättvisa att beskriva den kärleken jag har för er, för denna klubb. För att jag har fått uppleva lagkamrater, men framförallt att klubben har format mig till den jag är idag. Det är få förunnat att växa upp i Malmö, växa in i Malmö FF. Sen är det få förunnat att komma ut i Europa och testa andra klubbar också. Men de sista 6 åren är helt obeskrivliga. Vi kan väl egentligen summera de 6 åren med kvällen idag vi hade. Den blev ju ganska okej. Jag vill egentligen inte bli långdragen, men fortsätt supporta er med en utgång. Det kommer jag göra, men framförallt ställ 7 höga krav som ni alltid har gjort. Och det är därför vi är där vi är idag. Och det är därför vi kommer ta steg den andra och den andra till Skandinaviens mäktigaste klubb.